Se, en lilla rummet där. Det är två, det är en ut bakanför lilla rummet också. Boys, det är jag som är den trucken nu så. Okej. Kör på berget, fler någon på berget. Okej. Är det någon på berget? Sätt vart du då? Vilket berg? Sätt vart är han? Bara video, han är där med där inne. Men det är på. Vem fan är det tempesten? Det är Vigge, det är Vigge. Vigge, akta bara, jag stick Vigge. Du stick Vigge och var tyst. Vem är tempesten? Sätt nu kan du berätta, är det någon på berg? Nej, jag tror det är inte. Han skjuter mot mig, jag ser en röd här. Har det varit du som kör trucken där? Ja, det gör det, det. Vill hon åka med? Nej, stick bara. Kompensation igen när jag åker till skit. Ja, fan inte ens roligt. Fast du ska inte egentligen ha kompensation. Du dog av en kille. Fan, alltså, du, han dog av den killen som engagerade. Vem är helikoptern? Då teamar ju, vad fan. Det får de inte göra. Vem är helikoptern? Det är klart att och så åt han åka ifrån och skjuter ner han. Ja, upp med kompens. Den har skrivit helin. Jag skjuter ner den jävlarna. Jag skrev bland MT. Jo, jag skjuter ner honom. Det är matte 11 typ. Ligger någon uppe här så jävlar är det arga. Som medic. Vi behöver extremt då när vi har serverat den här jävla nosen. Jag ser att åker ifrån den ska man skjuta ner dig. Fan, jag måste koka in dem. Vem är tempesten där uppe? Det är inte jag, jag är... Ska han åka eller? Han vet att den... Ska jag skjuta på honom? Ja. Jävlar. Vem är tempesten där borta? Ja, ja, det är jag. Sam, prova det. Vid busken där borta på berget? Ja, nej, det är inte jag. Eller vänta, jag kan åka mot dig nu. Jag står bakom busken. Det där var... Fråga om att köpa rebellerna 5 minuter. Nu kommer det en truck in bakom den. Rör lite. Jag kan köra en på 20, det är lugnt. Den är hur bra som helst då. Jag vet. Jag kommer döda killen här inne. Skid inte om jag med hammar till det där med den skyddet. Pojs, vem är det som är inne i drugdealer grejen? Hörru, det är dem alltså. Jag kommer döda dem. Kasta in en flashbang. Jag har ingen flashbang kvar. Nej, inte jag heller. Jag åker runt och kollar. Gör det. Backa in dit. Okej. Okay. Ja, han måste öppna dörren. Jag ser den sitta i fönstret. Vilket jävla fönster, Victor? Är där nere, på framsidan där den är, där syvren står. Det sitter den där nere. Han skjuter på den. Vilket? Det är en hemligt covered också. Vilket låna ut trucken. Gasen är riktigt. Nej, jag såg inte ens. Han sitter där. Det är bara att pika in och bara skjuta skallen av. Jag är hämtar. Kasta in flash. Då. Alltså om ni öppnar den lilla dörren så... Där ligger någon. Öppna den lilla dörren, Vigge. För oss. Vad sa du? Öppna den lilla dörren, Vigge, för oss. Där jag... Jag kommer precis. Nej, du kommer inte då, för det är inte snabbt. Har du bra gear, Vigge? Ganska. Eller jag... Wow. Lägg dig, gör det! Lägg dig! Nu gör inte jag inte som öppnar dörren, det står en... Jag kan träffa. En kommer ut! Han är död. Gå ut i helg då, gå ut mot helg då. Gå ut mot helg i helvetet. Vart ska man skjuta på helg? Är det någon på berget eller? Kan någon skriva till helgen och be han dra? Jag har gjort det redan alltså, Victor, ja. Då har du som betalar er 200 000. Vet du, åk fram och öppna dörren nu. Vilken är lilla? Ja, den lilla, bara stanna där nu. Och gå, spräng fram, jag håller dig, jag täcker dig. Spring fram och öppna där. Vilken? Jag såg den där inne, spring fram och öppna nu. Det var stora. Den är lilla. Oh, fan, men jag öppnat en dörr för Rolf nu. Ja, men dörren nej, den är lilla. Den är jättelilla dörren. Okej, jag fixar den. Jag dör 200. Han säger, gå ni in och dör nu.
Ska jag öppna den här lilla? Jag ser den nu, nu dör han. Nej Vicky, akta, akta trucken! Vicky, akta trucken! Jag har nu, jag har nu, han är och död. Och så stänger du den dörren du öppnade. Helvete, vänta. Okej, ska jag stänga den? Spring upp den nu, spring upp den nu Vicky. Gör det fort. Stanna. Och så stänger du den andra porten du öppnade, för den dödar mig kan jag göra. Och så flyttar du rucken med trucken. Jag träffar den inne, han är död, han är jätteskadad där inne. Öppna porten dörren. Man skiter mot mig. Det är bara smäller gör jävlar. Helvete vad helikopter men, det är. Rolf, ett tips är att lägg dig. RM också. Nu skjuter okay, ner han med. Han är i stora. Rolf, ett tips är. Vad är helikoptern här? Ska helikoptern dö? Han pikar ut. Akta dig. Rolf, lägg dig på akta berget! Akta dig, Vigge! Vigge! Ja! Akta dig! Ja, ja, okej. Rolf, lägg dig med MX'en på berget och sen när han öppnar dörren skjuter rätt in bara. Hur fan låg Sverberg? Helt otroligt. Vad sa du? Den stora dörren bakom. Vad säger du, Rolf? Jag vet inte hur Sveaberg låg. Nej, jag skulle ha dödat de där idioterna. Han desink dödade mig. Micke, öppna den där dörren igen som du stängde nu. För att han gick och stängde den, det betyder att han inte vill ha den där uppe. Så öppna den igen. Bara gör det snabbt. Gör sakerna snabbt. Gör sakerna jättesnabbt. Helvete vad skadade han är där inne alltså. Har ni inga flashbangs? Bara hyva in. Jo, och jag boom, boom, boom. Ja, öppna dörren och släng in den. Åh, den jävla orkan. Jag ska öppna. Det var lilla dock. Skjut mot han i fönstret. Skjut mot hans sidofönster, för sidofönstret är typ borta. Alltså ett tips är så här grabbar. Rolf, du lägger upp på berget och så har du sikte på den lilla dörren. Då kommer då säger du till Viggo att när du skjuter den precis när han öppnar dörren och dör direkt. Jag ser den där inne. Jag kan fan skjuta den nu. På den till. Det får du inte. Vänta, de har börjat skjuta mot mig så. Ja, han skjuter mot dig. Ja, han sköt mot trucken. Ja, det är bara skjuta igen. Yes. Det kommer någon, är det medic? Ja, det är medic. Han är vid mig. Jag täcker er när ni resar. Han har stängt den där dörren. Den andra dörren är öppen. Där, han springer in i lilla rummet. Springer ut nu. Stora. Det är så satans mycket helikopter här alltså. Vänta bara. Jag kan se genom taket. En sitter, alltså han stod den porten igen. Döda han. Eller öppna den porten igen Bigge. Jag vet exakt, en sitter utanför porten. Öppna porten igen Bigge. Ja, han sitter precis där. Medic är nu. Jag råkar köra över medicen. Öppna porten Bigge. Okej, tänk mig nu då. Det kommer en tryck bakom dig. Den är öppen, den lilla. Nej, det är det av alla stora skåpen. Men de fangar mot mig. Han är ute. En var ute för fan. Va? En var, Rolf. Sår inte han, spräng för fan ur. Nej, jag tittar inte åt det hållet. Åh, oh, din idiot. Bigge tittar jag på. Jag måste skydda honom. User joined your channel. Alltså han står där inne. Alltså den här helikoptern är så jävla abused när man sitter med orkan bara och... Skjut ner den bara. Ja, det går ju inte. Bakrutan. Ja, jag blir beskjuten. Bakrutan. Jag blir beskjuten bakom. Var är du? Va? Herregud. New life, bara men han kommer ju tillbaks. Det är en new life. Jag dödade han gjorde. Screenshot på det där. Det där är det. Det där är det. Han hoppar i gombat också. Nej, det får man. Han är död. Nej, du får inte komma tillbaks i en fight eller? Nej, han pikar nu. Han pikar. Alltså skjut på stora väggen, han sitter där bakom. Man kan inte göra. Nu stängde han dörren. Vad sa du? Nu stängde han dörren. Är det du som luktar? Okej. Medicare. Han pickar mig nu, han pickar mig. Jag är träffad.